Bra då, Arnbjörn. Hade det varit så här sörligt så skulle jag vara död så länge. Så mycket som du pratar kommer du vara död så länge. Jag tar fan skiten av stocken. Fult spel! Så typiskt det är att inte hålla dig till reglerna. Det finns inga regler. Regler är för mesar. Vad tur det är. Tur spelar ingen roll där ute. Flyter du på det här så skulle jag vara död så länge. Du tror du kan allt om allt. Gör inte. Jag vet att du är med. Jag bara behöver veta. Käften med det mesnacket! Hej älskling. Jag hoppas jag inte stör. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Vad fan vill du? Min far behöver hjälp nere i smedjan. Han skulle verkligen behöva en extra hand. Tyvärr, kan inte. Snälla, för min skull. Han behöver hjälp, Anna. Men fan, jag sa att jag kan. Jag kan hjälpa till. Om din far behöver hjälp så kan jag hjälpa till. När blev den här skiten ditt problem? Nej, inte det här igen. Lägg dig inte i min och min frus saker igen. Förlåt, jag försöker spela på till. Det är inte din ensak. Nej, jag förstår. Koncentrera dig på det här och inte min fru. Låt oss bli klara med det här. Det är okej. Vänta här, jag ska gå och hämta något. Jag förstår att det går ingenstans. Nej, jag går ingenstans. Som nytt. Tack. Ingen orsak. Det är middag om en timme. Ses där? Visst. Arnbjörn! Vad bra! Det mesta är redo för imorgon. Har du allt? Nästan som jag tror. Vi börjar tidigt imorgon. Du får inte vara sen. Nej, jag tror. Vad bra. Låt oss frossa den här jäkeln. Jag är så förbannat hungrig som ni anar inte. Varför så tyst? Vad är det med attityden, älskling? Det är kvällen innan ni åker. Och du kan inte ens ha din kanske sista middag tillsammans med din fru. Men jag är ju här. Varför gnäller du för? Det var inget. Vad har du gjort med handen, Arnbjörn? Jag skar mig när jag slipar svärdet i smedjan. Du har väl inte lappat ihop det där själv, eller hur? Nej, så har du öppet till. Du har sagt att du inte ska vara i smedjan. Det var ett problem, jag skar med honom. Lägg dig inte i, var bara tyst. Du säger inte till mig att vara tyst. Sluta! Bara sluta!
Kolla nu vad du gjorde. Vad jag gjorde? Du är bara otrolig. Var ska du någonstans? Vad är det för fel på folk idag? Sala. Är det du? Orkar inte mer. Det kommer bli bättre. Du behöver inte. Det kommer bli bättre. Nej, det kommer inte. Har du en björn? Vart fan är du någonstans? Har du en björn? Vart fan är du någonstans? Nej, nu skiter jag i det här! Vem där? Arjen Björn, är det du? Jag hade förväntat av honom. Eller hur? Va? Nej. Han gick ut i strid. Nej, det gjorde jag inte. Thank you.
dödar henne! Hon var oskyldig! Hennes liv låg i dina händer! Har du lyssnat på mig så skulle hon fortfarande vara vid livet nu! Jag rör den inte! Så du var inte där? Jo, men jag skulle bara... Jag är trött på dina jävla ursäkter! Buga dig och ta ditt straff! Aldrig!